Hej och välkomna till en ny video. Idag är jag i ett litet mycket ställe. Jag är i The Crew i Miami. Och jag hade tänkt att fixa upp den här bilen lite. Och det har jag faktiskt redan gjort. Men filmen kom typ inte med. Så ni får se hur resultatet blev istället. Och sen ska jag testköra den. Och så ska jag berätta varför jag gör det här. Så jag kan börja med att visa er resultatet. Här är det. Så det var den lilla fina visningen av bilen. Ja, det är som ni ser en Lamborghini Gallardo tror jag den heter. Och ja, den här bilen är riktigt bra, tycker jag i alla fall. Och nu kan jag berätta varför jag visar er det här. Och det är för att jag och William hade tänkt göra en liten typ roadtrip där vi åker från Los Angeles ner till Key West som är här nere. Och ja, jag tror det kommer bli ganska kul. Det är väldigt kul att åka omkring i det här. Ja, det var bara en liten rolig idé vi hade. Och ja, nu ska vi se lite hur bra bilen är. Så nu är vi här. Och vi ska köra en hopputmaning här. Så vi backar upp lite. Sen kör vi. Kör. Sen spöket är världsrekordet så... Gjorde vi bra. Vi fick guld. Däck. Sen vann vi över världsrekordet. Nej. Men vi gjorde bra. Vi kan köra en till utmaning. Och det kommer bli en hastighetsutmaning. Som ni redan har sett så tycker jag bilen är väldigt bra. Så nu kör vi. Broms fick vi bara. Men då bra. Var fast tiden tog slut. Så men nu har ni sett lite av den här bilen. Och ja, jag tycker den är väldigt cool. Den ser fin ut. Och ja, det var en Williams video. Där ni kan se hur hans bil ser ut som han kommer köra med. Så det var väl allting för den här gången. Jag tror inte den här videon var så himla lång. Men det var ändå kul att göra. Och den här lilla roadtrippen kommer vi kanske göra om inte allt för länge. Så ja, syns i nästa video. Och om ni vill se mer av mig så får ni prenumerera. Gå och kolla in Williams kanal och video. Och så klicka gärna på tummen upp om ni gillar videon. Så syns vi i nästa video. Hejdå.